Det är bra. Ja. Hej, Jesus är Gud. Är det inte bra det? Den enda vägen till himlen. Hejsan, vill ni ha en skrift om evangelium? Vill ni ha en skrift om evangelium? Om evangeliet? Jesus är Gud, kom ihåg det. Jesus är Gud, kom ihåg det. Only the blood of Jesus Christ can make you clean. Vill du ha en skrift om evangeliet? In your life and happiness and joy. He is the light of life. Hej, vill ni ha en skrift om evangeliet? Jesus är Gud, vill ni ha en skrift om evangeliet? Alltså, vi går in om en liten stund igen, okay. För det är så kallt. Jag har ju sommarjacka, ser du. Och i keps på mig. Vi kan gå till där gatan slutar. Och sen går vi tillbaka in i Nordstan. Jesus är Gud, den enda vägen till himlen. Ja, det är bra. Hörde du vad han sa? Helt rätt. Amen. Så han visste det. Det är bra. Jesus Christ is the King of Kings, the Lord of Lords. He is the only way to heaven. Your religion can save you. Vill du ha en skrift om evangeliet? Jesus är Gud, den enda vägen till himlen. Utan honom hamnar ni i helvetet. You need to be born again. Unless you are born again, you cannot. Vill du ha en skrift om evangeliet? You need to repent. The wages of sin is death. Omvänd er från era synder och följ Jesus så får ni evigt liv. Vill ni ha skrift om evangelium? Ja. Varsågod. Om du tar Jesus Kristus i ditt liv, han kan rensa dig från allt smutsigt, allt smutsigt. Han kan ge dig lugnhet och glädje. Jag vill inte riskera att bli sjuk, du vet. Annars hade jag på mig vinterjacka så. Någon annan gång kan vi gå ut runt. Ja. Då har jag vinterjacka. Mussa. Jag har en mussa där det står Jesus är räddar, men jag hittade inte den. Jag hade varit bort den, så jag tog på mig kepsen istället, så alla kan läsa budskapet där. Jesus Christ is the only way to heaven. Vill du ha en skrift om evangelium? Vill du ha en skrift om evangeliet? Skrift om evangelium. Vill ni ha en skrift om evangelium? Skrift om evangeliumet. Jesus är Gud, vill ni ha en sån? Jesus är Gud, kom ihåg det. Jesus är Gud. Vill ni ha en skrift om evangeliet? Ja, just det. Vill ni ha en skrift om evangelium? Jesus älskar dig. Varsågod. Evangeliumet. Skrift. Vill du ha skrift om evangeliet? The question is, will you call him in your life to be your savior and Lord? He can give you happiness and joy and peace in your heart. Följ Jesus allihop så kommer ni till himlen när ni dör. Kom ihåg det. Jesus Christ is not only a prophet, he's God's son. And God in the same time. Yeah. The devil created so many religions so they can blind you from the real truth. Yeah. So you can't get in the heaven. The devil wants you to take you to hell. Vill ni ha en skrift om evangeliet?
om evangeliet. Skrift om evangeliumet. Vill du ha en skrift om evangeliet? Vill du ha en sån här? Jesus är Gud, kom ihåg det. Jesus är Gud. Vill ni ha en skrift om evangelium? Skrift om evangeliumet kanske? Vill du ha en sån här? Det är om Jesus Kristus. Det är så få som är intresserade av att höra ordet, så det är så sorgligt. Nästan ingen vill höra. Vill du ha en skrift om Jesus Kristus? Jesus Christ is the only way to heaven. Jesus Christ is the King of Kings, the Lord of Lords. He left heaven for us to save us from hell. Vill du ha en skrift om evangelium? If you call Jesus Christ in your life, Jesus är Gud. Vill du ha en sån här skrift om evangeliumet? Du kan det. Du kan det. Är du kristen? Okej. Okay. Kom ihåg bara att lyda Jesus, för då kommer du till himlen, annars hamnar du i helvetet. Ja. Vilken kyrka kommer du till? Jag går i Smyrnakyrkan. Mm. Vad han går i för kyrka vet jag inte. Men det är Jesus som har sänt ut oss och inte kyrkan. Ja. Så är det. Vill du ha en sån här? Hej allihop, Jesus är Gud. Vill ni ha en sån här skrift? En sån här om evangeliet. Vill du ha om evangelium? En skrift? Vill du ha en skrift om evangeliet? Jesus är Gud allihop. Kom ihåg det. Jesus Kristus, den enda vägen. Jag vet dock inte, får man skrika här inne? Ja, de kommer, ja, du har det. Det är ju kanske inte så bra idé, väktare kommer komma. Ja, jag kommer där. Ja, var du här och predikade? Okej. Okay. Ja, det var den nästan. Ja. Jag har en broder i Kristus som brukar stå här och predika ibland. Han är längst bort, vi kan gå dit och se om han är där. Ja, vi kan gå där. Han brukar vara där, men inte, jag kollade förut och då var han inte där, men han kan ha dykt upp. Hej, vill du ha en skrift om Jesus Kristus? Nej, men han är enda vägen till himlen. Han hamnar i helvetet. Kan du hålla dem lite? Eller så kan du behålla dem. Jag har massa här. Så kan du ta. Han älskar dig, kom ihåg det. Jesus älskar er, kom ihåg det. På enda vägen till himlen. Det är där nere, det är så mycket oljud bara. Jag hatar musiken där borta. Så är han inte där så går vi tillbaka direkt. Skulle kunna gå in och så kanske så sen. Vi kan ta den vägen. Ja, Jesus Kristus. Det kommer fritt, ja. Det går bra. Det var en som var lite hotfull mot han där ute dock. Det var nära på att han hoppade på honom, tror jag.